Jaha, gott folk. Hör ni vad jag säger? Det hörs bra, ja. I så fall så ska jag be Vejbyföreningens ordförande att säga några ord inför invigningen. Ja, varmt välkomna till invigningen av utställningen KVK till KVS 100 år. Kronprinsessan Victorias kustsanatorium KVK, senare kallat KVS, startade sin verksamhet här för 100 år sedan. Detta vill nu Vejbyföreningen uppmärksamma genom att arrangera en jubileumsutställning som i ord och bild berättar om KVS-anläggningens uppstart, utveckling, olika verksamheter under de gångna 100 åren. I början av förra seklet kom det en man vandrande längs Skälderikens kust. Det var doktor Ernst Lindahl som letade efter en lämplig plats för ett sanatorium för tuberkulossjuka. Här i Vejbystrand fann han vad han sökte. Här fanns ren luft, sol och jättefina badstränder, sandstränder. Ett problem var att marken ägdes gemensamt av inte mindre än 84 vejbybor, varav en hel del vistades utomlands, några till och med i USA. Det lyckades dock för Ernst Lindahl att övertala vejbyborna att skänka marken mot löfte om att sanatoriet skulle medföra ett verkligt uppsving för Vejbystrand, som på den tiden inte bestod av annat än några små få hus. I början av juni 1903 så var den första byggnaden färdig, den som vi idag kallar för köksbyggnad. Så det är den första byggnaden ni ser där ute till höger när man kommer in.
Där startade 1903 med 40 vårdplatser. Det inrymde kök, det inrymde administration. Året därpå tillkom andra byggnaden som var belägen mellan den första och huvudbyggnaden som är från 1910. I den här andra byggnaden tillkom ytterligare 30 vårdplatser och maskinrum. Och där stod ju också en jättelik skorsten. Och allt detta, andra byggnaden och skorstenen, kommer ni ju själva ihåg att det revs 1998. Skorstenen som då varit ett landmärke för sjöfolket i trakten. Byggnaden här intill, annexet, är från 1907 och användes bara de första årtiondena. Sen har den faktiskt stått tom. Tvättinrättningen till höger om mig. Jag tittar inte på den. Den är från 1925. Och sen bakom mig, där det nu finns en bolbana, där hade vi en epidemiavdelning. Alltså när barnen fick mässling eller scharlakansfeber och så kunde de inte vara i huvudbyggnaden. Man måste isolera dem. Ernst Lindahl, han var arkitekten bakom KVK i dubbel bemärkelse. Han gjorde alla ritningarna själv. Under 1800-talet fick tuberkulosen ökad spridning, främst bland de i befolkningen som var trångbodda, undernärda och hade dålig hygien. Det fanns ingen effektiv medicinsk behandling av TBC, utan man fick lita till kroppens motståndskraft, som förbättrades av frisk luft, sol, näringsrik kost och vila. Utifrån det här konceptet så byggdes det ett antal sanatorier kring förra sekelskiftet. Unikt för KVK var det privata initiativet, inriktningen mot barn, öppet året runt, specialiseringen på ben- och ledtuberkulos, bandageverkstadens skickliga hantverk och i ett senare skede särskolans unika kompetens. Unikt var också att KVK i så hög grad var en mans verk. Ernst Lindahl som startade, utvecklade och med järnhand styrde utvecklingen och verksamheten fram till sin pensionering 1935. Utöver god omvårdnad hade man som sagt inte så mycket rent medicinskt. Det handlade om skrapning av funktioner, det handlade om att man gjorde insnitt och tömde tuberkuloshärdarna. Bandage av gips och läder eller plast korrigerade skadorna. Gipsvaggor och gipskorsetter påskyndade läkningen. Senare kom strålbehandlingen. Man strålbehandlade hud- och körteltuberkulos med så kallade finsenlampor, ett slags solarier. Och för 1930-talet gjordes större ortopediska operationer. Ja, utvecklingen stod ju inte still, utan gradvis under 1900-talet så förbättrades levnadsstandarden för de flesta svenskar. Det inrättades dispensärer med skärmbildsundersökning, tuberkulinprövning, smittspårning. Det infördes på 1940-talet allmän BCG-vaccination av nyfödda barn, pasteurisering av mjölk och det började komma läkemedel mot tuberkulos. Och då förstår man själv att allt detta ledde till en effektiv minskning av smittspridningen och snart minskade ganska kraftigt antalet nya insjuknande. Den allra största gruppen barn som var här på KVS, det var de med körteltuberkulos. De kallades för skrofulösa barn. Efter skrofula som betyder sugga, för att de hade alltså körtelpaket på halsen och de var tjocka om halsen som en gris. Det var alltså inte skrualösa barn utan skrofulösa barn. Och de försvann faktiskt på 1940-talet helt den formen, och 10 år senare så var all tuberkulosvård avvecklad. Och då har vi kommit till andra fasen av KVKs historia. Och då inleddes med omhändertagandet av ett 50-tal barn från Finland och baltstaterna under världskriget.
På 40- och 50-talen blev de återkommande polioepidemierna allt mer utbredda och många barn blev förlamade. Ett hundratal poliovårdplatser inrättades på KVS och barnen blev hjälta med framförallt olika typer av gånghjälpmedel men också andra hjälpmedel som tillverkades av bandageverkstaden. 1957 kom så poliovaccinet, det blev massvaccinationer och det dröjde inte många år från när polio var praktiskt taget utrotad. Och därmed så visste man återigen inte vad man skulle använda KVS till, utom personalen. Personalen hade jätteklart för sig att nu vill vi rehabilitera trafikskadade. Och man vädjade om detta, men se Socialstyrelsen och regeringen, de ville någonting annat. De hade andra planer för KVS. Man ville att de fler handikappade barnens situation skulle förbättras. Och detta blev inledningen till tredje fasen, att man har barn med fler handikapp, förståndshandikapp, rörelsehinder. Och det inrättades en särskola med en för dessa barn speciell pedagogik och det utvecklades och uppmärksammades internationellt. 1968 gjorde omsorgslagen KVS till ett rikssjukhus för fler handikappade barn. Men redan på 70-talet så inrättade varje landsting egna barnhabiliteringar och allt färre barn remitterades till KVS, varför vården av dessa barn avvecklades 1981 av mig själv. Fjärde fasen inleddes 1971 med att sjukhuset i Ängelholm hyrde vårdplatser för rehabilitering. 1975 tog så Kristianstad läns landsting över hela klabbet. Och nu fick vi även långvårdsplatser. 10 år senare flyttades långvårdspatienterna till det nybyggda sjukhemmet i Båstad och snart var KVS tomt, helt utan verksamhet. Vi har nu kommit fram till den femte fasen när KVS användes som flyktingförläggning och flyktingsluss mellan åren 1988 till 1993. 1995, vi är framme vid nutid, så vet ni, så såldes KVS till Melin och Lehmann som renoverade portsvaktshuset, överläkarvillan till daghem och huvudbyggnaden till vårdhem och bostäder. Och 1999 startade KVS AB ett privat vårdhem för äldre boende. Och så är faktiskt vårdcirkeln sluten. Vi är tillbaka till vården igen. Men som jag sa inledningsvis, den främsta orsaken till att Ernst Lindahl faktiskt lyckades förvärva detta markområde, som man i och för sig sedan utvidgade efterhand så att det, när det var som störst var det 40 tunnland. Det var ju att han lovade Vejbyborna en sund utveckling. Och det blev också så. Det anställdes ju väldigt många, framförallt då kvinnlig vårdpersonal, men senare också manliga arbetskraft. 200-250 anställda. Många blev trotjänare och stannade till sin pensionering. Och Vejbystrand utvecklades ju från ett litet fiskeläge med några få hus till en större tätort med mycket god service. Vejbyföreningen har nyligen i ett EU-projekt lämnat förslag till användning av ännu inte restaurerade byggnader. Ett av förslagen som vann gehör hos nuvarande fastighetsägare var att inrätta ett KVS-museum i annexet här för 1907. Och vi riktar därför ett stort tack till Gösta Melin och Ulf Lehmann för deras tillmötesgående, liksom alla andra som har hjälpt oss med utställningen. Utställningen börjar således i det stora rummet som vi kallat berättelsen om KVS. Och i rummet intill finns det ett patientrum som har restaurerats och rekonstruerats med hjälp av Sven Esbjörnssons samlingar. Patientrummet är från 1920 och en mycket unik samling. Ett stort tack även till Sven.
På andra våningen har våra studiecirklar en utställning om övriga saker som berör Vejvestrands historia. Studiecirklarna och jubileumskommittén har gjort ett fantastiskt arbete. Ingen nämnd och ingen glömde. Hur har det varit möjligt till slutligen ekonomiskt? Jo, vi har fått bidrag av från Kungliga slottet. Prins Carl Gustavs stiftelse har varit generösa. Sparbanken Gripen, som har 150-årsjubileum i år för övrigt, har gett bidrag liksom kommunen. Men det är trots allt Vejbyföreningen som svarar för merparten av kostnaderna. Det här kommer att vara fri entré hela sommaren. Vi vädjar dock till alla besökare att lämna ett frivilligt generöst bidrag i insamlingsbössorna och eller köpa några av de böcker och material som vi säljer. Skriv också gärna i gästboken. Får vi inte räckligt med pengar hoppas vi kunna förverkliga en dröm. Ett permanent KVS-museum. Vem kommer där? Vem kommer där nere? Ja. Vem är detta? Vad gör ni här? Är ni uppgrävd ur graven? Va, gamle man? Vad heter ni? Vem är ni då? Ja. Det är väl jag som ska fråga. Det här är mitt område. Det är mitt sanatorium. Syster Tyra, känner ni den här mannen? Vad har ni här att göra? Jo, syster Tyra ska känna mig för att syster Tyra, Tyra Kullenberg, hon var sjuksköterska under alla fem. Ja, men vem är ni? Jag vill göra reda på vem ni är. Detta området, det är absolut förbehållet sanatoriet. Och jag får bara babyborna var och inga andra. Men jag var den sista överläkaren på KVS. Och syster Tyra, hon tjänade alla dessa, alla fem överläkarna. Allt ifrån Ernst Lindahl till Odelberg Jonsson, John Brolin, KG Herlin och John Pernhagen. Tyra Kullenberg, hon överlevde oss alla. John Brolin, ja det var en riktig överläkare. Han spelade dessutom bra britt. Det var en kar det. Ja, ni från socialöverläkare, titta på den byggnaden. Kan ni inte hålla det här i stål och vara skorstenen? Ja, det är ju privata nya ägare och det renoveras. Det har börjat renoveras. Som du själv ser så är flera av fastigheterna renoverade. Och det återstår lite grann där. Om John Brolin kan...